hemmalaget som tycker att det här är jätteroligt att möta ett så meriterat lag. Kommer kanske, ja, inte riktigt, han hade inte läge att få upp farten, men här är bjudningen och här är 1-0 till Kviding. Vreback som ställer sig längst bort tvingar Gerbrandt att också backa hem då till mittlinjen. Hörnan nickas undan på första, är det tänkt att komma en crossboll ut mot Vreback nu då? Här kommer Kviding i en bra kontring. Issa Bakci har hittat dit ut. Vreback finns i straffområdet. Jo, Lundström om kull. Ja, bra steg. Otroligt skön högsta nivå. Väldigt mycket talang. Issa Bakci, apropå talang. Ett namn annars i Bayern-kretsar, just Salin. Dock inte så mycket Hannes kanske. Mer Dan. Det där inspelet är bra och den där målchansen är fantastisk. Ja. Den kommer för Nilsson högt upp. Står där. Han får inte ner bollen här, kommer inte över bollen. Det är ett väldigt, väldigt bra förarbete här. Lite missar faktiskt fram spelningen lite till sig själv där, men där ser vi. Lyckas inte komma, jag tror den tar faktiskt så. Va? Hammarby har väl har inte varit usla på något sätt, men man har ju liksom lite större förväntningar på det laget med så mycket större resurser. TV på plats, stod borta klack och det där målet efter ett par minuter. Det är klart att Kviding tycker att det här är roligt. Att Hammarby inte riktigt offrar sig helhjärtat så här långt in i matchen. Som får fram den här bollen också. Issa Bakci mot Monteiro, förbi honom och sen då det är trångt där inne. Han drar på chans där lite grann, på kraft bara, hoppas att bollen ska studsa rätt. Gjorde den inte den gången. Men det här är läckert. Hopp. Ja, den kommer igenom. Castro Tejo mot Sema. Där. Ja, det tycker jag han ska ha i det läget. Jag tycker det var en knuff i ryggen. Och den skyldige var väl Anders Augustsson, va? Frispark istället i det läget för hemmalaget. Åh, vilken pärla! Hagman plockar ner igen. Issa Bakci. Snart ska bytas ut faktiskt. Ja, sprungit färdigt. Ja, det är inspelet. Siktet kan bli Cicic på vänster sidan. Cicic hittar Bakci. Bakci hittar Cicic. Boll. Wallin tar hand om den. Rickard Hansson. Bakci. Ja, löper på bra det här. Bakci. Han går hela vägen. Och vi har straff på den där. Ja, bra fart nu på Kviding. Löpboll. Bakci. Och där har vi i stolpen, men inget mål. Ja, vilken härlig chans, men med bättre öde på den löpningen där. På en beröm, Isa. Ja, han löper förbi där också. Hur pigg som helst idag. Nummer 20 som är på väg in. Musele, Giulio Musele. Och så Bakci som löper på bra. Ja, Bakci skapar väldigt mycket. Inga döda punkter just där nu. Ja,
Ja, vi tittar på den där igen. Bergel de Frisberg kommer hamna mitt i straffområdet. Man kan göra något med av den där. Det är Kvidding. Ja, det är Kvidding som trycker. Ja, det är Wallin. Så jobbar man på gång, Bakchi. Och strax utanför där. Ja, det är Bakchi som oroar det hela. Där får inte iväg sin möjliga lobb där. Långa boll och så är det Bakchi som jobbar på. Och Abrahamsson får gå ut. Bakchi löpboll igen, kommer fri, nästa till. Ja, Kvinning kan vända. Det är Bakchi som får bollen, vänsterkanten. Och strax utanför. Ja, tittar du reprisen, det är Bakchi återigen. Tittar inte rätt vinkel, Abrahamsson. Och vippen att inte klara av den där. Ja, då väntar vi på hörnan, ÖIS hörna. Kommer från höger med målvaktens sätt. Hög sådan. Och så är det Bakchi. Ja, han försöker nå.
Det är att tvingas till ett byte. Nummer 3, Rickard Hansson, utgått och nummer 25, Sandeep Mahmood. Okay, but...